se om alla är klara. Och så får ni väl gripa in direkt här. Det är bara att vifta så kan vi köra vidare med olika frågorna innan vi återtar vinglasen och tittar på böckerna. Välkommen hit Gunnar. Jättekul att boken är ute. Pocketversionen. Och att den är också, ska jag säga, då, uppdaterad. Med det händer ju saker hela tiden i världen. Så att, kan ett land gå i konkurs? Frågetecken. Det kanske borde haft utropstecken på omslaget. Ja, hur är läget just nu med eurokrisen? Kan ett land i praktiken gå i konkurs, Gunnar? Hur är det egentligen? Vad säger kapitlet om läget för Grekland just nu? Är de i praktiken vad vi skulle kalla för konkurs? I kapitlet om ett land kan gå i konkurs så drar jag lite paralleller med företag. Men en konkurs är faktiskt en rent juridisk process. Alltså ett företag då som går i konkurs, då är det då att man skiftar ut alla tillgångar som finns i företaget bland fordringsägarna i första hand, och sen så är det något kvar för aktieägarna att ta hand om resterna. Och sen så går företaget i likvidation, det vill säga att upphör att existera. Men likvidation av ett land låter sig knappast göras. Även om ett land inte kan betala sina skulder så kommer ju själva landet fortfarande att finnas kvar. Så att ett fall med statsbankrutt. I bästa fall i alla fall, ja. Det finns en del extrema undantagsfall, som amerikanska sydstaterna till exempel. The Confederate States of America. Där kan man också säga att där gick faktiskt själva staten i likvidation och upphörde att existera. Men i annat fall så är det så att ett land som inte kan göra rätt för sig, ja, då blir det, vad ska jag säga, mer relevant att jämföra med en företagsrekonstruktion än med en konkurs. Det vill säga att fordringsägarna inser att det här landet kan ju inte betala och göra rätt för sig, men vi gör någon sorts kompromiss att vi som har fordringar på landet får i alla fall tillbaka en del av pengarna. Resten av skulderna skriver vi av och sen så kan landet börja på en ny kula. Vad säger ni andra om detta? Ska man kalla det här för en konkurs? Ja. Nej, men jag tycker man kan också göra jämförelser med delstater och län eller counties i USA, eller vi kan ta Argentina. Man har ställt in betalningar, det har vi sett historiskt, och då får man problem i framtiden. För då tappar man ju förtroendet och det blir svårare att få finansiering om man får högre räntor. Vad vi nu idag har, det är ju ett land som då ställer in betalningar, kan man säga, i Greklands fall. Och där man inte kan trycka sina egna pengar, för man har inte längre en centralbank, utan man är då hänvisad till att det fungerar med institutionerna i eurozonen, och de hade inte kommit på plats, för man hade inte riktigt tänkt igenom att det skulle kunna ske att ett land ställer in betalningarna när man skapade valutaunionen, kan man säga. Ja, eller så hade man det, men man tycker det faktum att man nu är den som bestämmer om man ska trycka pengar åt landet. För Gunnar är ju fördömligt pedagogiskt. Ett land skiljer sig från ett företag på den avgörande punkten att ett land kan trycka sina egna pengar. Hur mycket pengar som helst faktiskt. Grekland kan inte det, utan får be ECB göra det på något sätt. Men om ECB tröttnar och inte längre vill, så kan ett land inte gå i konkurs men lämna euron. Och då får man börja trycka sina egna pengar igen. Fast man måste ju också komma ihåg att enligt fördraget, Maastricht-fördraget, så skulle vi inte ha att man gick in och tog över ett ansvar för något annat lands betalningar. Vi skulle inte det. Vi skulle inte ha monetär finansiering av centralbanken. Och nu, och vi hade inte de institutionerna, kan man säga. Komplicerande faktor är ju också att Grekland inte kan sätta sina egna räntor. Varken när det är kapitalanskaffning på den längre sidan, för att man inte har trovärdigheten. Sen är det ECB, alltså centralbanken i Frankfurt, som sköter alla länders räntor och penningpolitik. Ja. De sätter räntorna, så Grekland har ingen självständighet i det avseendet, och det är en av de svaga punkterna. Men när någon annan lånar ut pengar till Grekland så kan man kräva olika avkastning på det här, och det är ju ganska anmärkningsvärt att marknadsaktörerna, deras bedömning av Grekland ändrades väldigt, väldigt snabbt när Grekland gick med. Vilket är väldigt konstigt, för att inte så mycket fundamentalt ändrades i Grekland. Så att man hade antingen en väldigt stor tilltro till Europas politiker och Maastrichtfördraget, eller så spekulerade man i att det de facto var backat av ECB. Det vill säga att man skulle hamna där man sa att man aldrig skulle hamna. Mm. Men där vi är nu. Och nu har räntan gått från 37% på en 10-åring till 17%. Ja, intressant. Hände mycket.
direkt vågar ställa frågor här. Jag bara tänker det känns som att det ska få en. Tanken hos mig dök upp det är att den här att ett land går i konkurs, det är att gå i konkurs är odefinierat. Och i det här fallet ni pratar om Grekland, men när det gällde i Island det är samma sak. Konkurs för mig att man försvinner från marknaden. Island har inte försvunnit från marknaden. Nej. De är kvar. Du tar ju upp Island faktiskt i boken, Gunnar. Nej, men Island är också ett exempel på ett land som får problem. Så man kan säga också att det är en intressant koppling här mellan ett land och dess banker. För att om man ser det i Grekland så var de grekiska bankerna hyfsat välskötta. De hade inte gett sig in spekulerat i den amerikanska subprime-lån till exempel. Men när den grekiska staten fick problem, ja, då blev det igen problem för bankerna också som satt med massor av grekiska statsobligationer och så vidare. Mm. För den grekiska staten var inte lika välskött. Nej, precis. Men i Islands fall var det då isländska staten väldigt välskött, medan däremot bankerna var det annat med. Så att blev det då att isländska staten drogs ner av sina banker, medan då de grekiska bankerna drogs ner av sin stat. Mm. Ja, nästa fråga här, direkt. Alltså du sa nu att Grekland skulle få låna pengar till 37% ränta. Men alltså när du säger 37% ränta, är det per år eller är det per en viss tid? Den har gått ner till 17%. På 10 år 37. Vad blir det i årsränta? Det har jag inte räknat ut. Men just nu så har den gått ner från 37 till 17%. Så det är inte 37% längre. Men det var det tidigare. Mm. Ja, men det är alltså vad du finansierar en 10-årig. Om du emitterar då en obligation, statsobligation, så får du då... då är liksom, egentligen är man ju inte på marknaden, för man gör ju inte det. Så det existerar ju egentligen inte, om man ska säga så. Men jag menar, att köpa då en obligation, säg att den är på 10 år då liksom, och då tjänar man 37% på 10 år. Det är ju en men det var det jag frågade. Jag tyckte du sa att... det är bara att nu börjar vi tala om längden på själva lånet, men det är räntan är 37%. Det är 37% per år. Ja, men jag kan väl säga till Kaj Anders här att de här nya obligationerna som gavs ut i samband med skuldrekonstruktionen som var i våras, då den ränta som grekiska staten betalade är betydligt lägre. Men då de banker och institutioner som hade de här papperna och ville sälja dem i andra hand till någon annan, de upptäckte då att jag vill inte köpa den där grekiska statsobligationen om jag inte får minst 37% ränta per år. Men det är ju otroligt. Alltså, jag tror att vi i Sverige har någon sån här ockerlagstiftning faktiskt. Och jag tror att det här har passerat den gränsen. Har det? Hade 500 en gång i tiden. Ja. Men det gick ju inte. Ja. Men vad är det som är ocker i det här läget? Är det helt enkelt för att man tänker att imorgon så kommer de inte betala alls? Eller är det så? Är det därför man får så hög ränta? Man måste också komma ihåg att Grekland betalar ju inte den här räntan, utan Grekland har ju fått stöd istället för att det inte går längre. Så att det är ju egentligen en fiktiv... Och man har lyckats visa om att ta nedskrivningar av sina fordringar. Ja. Och då blir det ju inte de procent man hade hoppat. Men ja, det kan jag berätta. En ganska riskabel investering. För att det var väldigt, väldigt klok man. För att det är så. Jag köper... Om den har en 10-årig löptid. Jag köper ingenting när jag inte vet vad som händer under dessa 10 år. Och man visste alltså ingenting. Men Grekland kan ju fortfarande... Jag vet inte, men kan fortfarande teoretiskt lämna eurosystemet i euron, men funkar då valuta med 50% så blir det ändå en dålig affär, framförallt om det skulle ske snart. Och men man kan inte investera i någonting som man vet ingenting om. Ja, men sjunker valutan med 50% så blir det fortfarande 17% kvar från 37. Ja, men det är så. Men vi har haft sådana här kalkyler många gånger. Vi har haft kalkyler där vi har jämfört svenska ränta med Schweiz och flang. Oj, det var jättebra affär. Vi har 5% högre ränta än i Schweiz. Och sen det var mer att svenska kronan gick åt skogen i alla fall. Så det är ren spekulation. Ja. Du har missat det grekiska tåget, men håll ögonen på Spanien, Portugal. Så kan du slå till, va?
Ja. Nej, men det är väl också en intressant observation att den som har makten att producera sina egna betalningsmedel, alltså som länder som har egna sedelpressar, de kan ofta skuldsätta sig mycket mer utan att långivarna reagerar. Och det är ett typexempel då att däremot delstater, landsting och kommuner som inte får trycka sina egna pengar, de har överlag också mycket lägre skuldsättning. Det gäller svenska kommuner, svenska landsting, amerikanska delstater, kanadensiska provinser och så vidare. Och vi ska ju komma ihåg att förr var det inte givet att staten hade monopol på att trycka pengar, utan det fanns olika valutor och så fick staten låna på marknaden som alla andra. Det där kollapsade när staterna skulle gå ut i krig och hade svårt att övertyga marknaden om att kriget var en bra investering och att det skulle gå att räkna hem. Då var det ingen som ville finansiera krigen och så fick man starta sin egen bank, Bank of England till exempel, är ett av många exempel. Ja, Riksbanken kom ju till genom en skandalös spekulation. Ja, de flesta centralbanker har en ganska skum historia om det går tillräckligt långt tillbaka. Jag kan berätta också ett kapitel i boken, så är det också ett exempel på hur svenska staten, när Gustav den tredje satte igång krig mot Ryssland. Och då var det då behövde förstås pengar, men Sveriges riksbank vägrade att ge någon pengar och tyckte att vi måste hålla vår växelkurs här på hamburgerbörs mot silver. Vilket då Gustav den tredje löste genom att låta det nyinrättade riksgäldskontoret då ge ut egna sedlar. Och när hans finansminister klagade på att det är svårt att finansiera kriget, så fick han ett svar från kungen om att ja, jag föreställer mig inte att det skulle vara några större bekymmer att få fram pengar annat än att trycka dem. Vad jag vet har pappersbruken i Sverige icke brunnit upp. Ja, Cecilia. Ja, och sen nu. Behöver man inte ens papper. Jag tänkte komma tillbaka lite grann till det här med statsobligationer, vad man får lära sig på Handelshögskolan. Och det är ju att det är en säker placering. Och tittar man också på regleringar och hur vi ska ha kapitaltäckning i bankerna, så är det ju alla just nu efterfrågar ju statsobligationer. Och det gör ju att det är ganska många då som inte längre kan köpa spanska och grekiska och så vidare. Så det blir ju viktigare att se vilka statsobligationer som man köper. Och då blir det ju tyska och svenska där det är bra statsfinanser. Å andra sidan så kan man ju se nu då att Sverige emitterar väldigt lite statsobligationer. Vi har ju så lite små behov för det. Samtidigt som efterfrågan på de här statsobligationerna som är säkra är enorm. Och den obalansen finns, kan man säga. Borde passa på att emittera lite grann när vi har just Sverige har pengar gratis just nu. Ja, skulle man kunna säga. Det är ingen bra affär. men det kanske det är själva verket. Ja, det är säkert. Ja, säkert. Att man mäter också med olika mått. Det tror jag är väldigt viktigt. Det har väldigt mycket, jag hade väldigt mycket med gemensamma valutan euro att göra. Men titta på Storbritannien. De har jättedåliga siffror. Statsskuld och budgetunderskott och dålig tillväxt. Ja, men ingen spekulerar direkt mot Storbritannien. Nej, för man tror det är en fungerande stat. I grund och nej, botten. Alltså, det men den förklaringen... Ja, du menar att det har med euron att göra såklart? Det är precis det som jag tänkt. Man har en självständig valuta och man har en självständig centralbank. Och då tror man att det är en helt annan femma än... Men det är inte också att det är grader i helvetet. För just nu så är det fruktansvärt hett i Spanien och Grekland. Och det är inte så många som spekulerar mot Finland heller. Mm. Som är med, va? Men de är välskötta. Så jag vill påstå att det handlar mer om du har en fungerande stat och en välskött offentlig ekonomi än vilken valuta du har, skulle jag säga. Ni får vinka klart och tydligt så ni får mikrofonen, så ni får en syn i vädret här när ni ställer frågor. Men jag har... Ja, där kommer Anders Jonsson in igen sen. Jag ska börja fråga, men allt det ni har sagt nu, är Anders Borg den bästa prognosmakaren vad det gäller Grekland? Nej. Just det, det diskuterar vi alldeles. Kommer Grekland lämna euron enligt Anders Borg? Jag är riktigt arg, för jag tycker att en finansminister från Sverige inte ska driva upp spekulationerna kring Grekland, speciellt när Grekland just nu gör ett arbete för att försöka. Och på något sätt så tycker jag då att Estland och Lettland och Sverige och Österrikes finansminister som är ute gång på gång och ifrågasätter, det kan möjligtvis analytiker göra på banker. Men jag tycker inte att politiker som bör ha ett politiskt ledarskap ska göra. Har han inte rätt? Nej, han har dessutom fel. Okay. Och anledningen till det är ju att Grekland har inte samma tillverkningsindustri som till exempel Sverige hade. Har väldigt svårt med en
kraftig devalvering att komma upp ur krisen så mycket fortare, om det dessutom är så att när du går över till en annan valuta att det är ganska turbulent, du får antagligen väldigt hög inflation i det och betydligt svårare då att också locka till dig turister om det dessutom antagligen är politiskt instabilt. Så jag kan inte liksom se att det skulle vara en bra väg för Grekland att gå. De måste dessutom göra samma reformer. Men hela banksystemet sannolikt och alla pengar nu, det finns ändå faktiskt banker kvar i det här landet, och vad händer med dem om allting ska omvandlas till euro och drakmer och allt möjligt sånt där? Blir inte det totalt kaos, totalt stopp i det? Jag skulle se en kollaps i banksystemet och en kollaps på hemmaplan, så att jag kan inte se att det skulle vara en bra väg framåt för Grekland. Men, är det någon som vågar säga emot? Nej, jag instämmer. Nej, men jag tycker att man ofta förglömmer den här debatten, och därför tycker jag att politiker och tjänstemän i centralbank och så vidare, de ska inte uttala sig spekulativt, det tycker jag är fullständigt fel. Men sen också, vad man glömmer bort i sammanhanget är ju att Grekland har ju lånat en massa pengar, framförallt de senaste 1-2 åren. Man har, och det har man ju lånat i euro. Sen ska kanske euron gå, eller tack man införas igen och kanske gå ner med 50%. Vilket enorm belastning blir det bara då. Det är redan jobbigt nu med kommande räntebetalningar. Och det är ett argument som jag tror man glömmer bort väldigt ofta. Men, ja, Gunnar, eller? Jag håller med Anders Borg om att det är svårt att se någon lösning för Grekland som innebär att de skulle stanna kvar i valutaunionen. Men det är svårt att se någon lösning som följer av att de går ut också. Det finns inga bra alternativ, men för Greklands del tror jag faktiskt att lämna euron är det minst dåliga. Vilka vänner har de kvar då? Det är möjligtvis Albanien, för de har inte kanske så många EU-vänner kvar i ett sånt läge, eller hur tänker du rent geografiskt? Han är den som håller med geopolitiskt här. Vad säger du? Varför då? Jag menar att Grekland sitter fast i dubbla kriser. Dels har de då en kostnadskris som är orsakad av att de lät inflationen sticka iväg för mycket, så priser och löner är för höga. Dels som en skuldkris, både offentlig och privat sektor. Och problemet är om man ska försöka åtgärda den här kostnadskrisen då ska man försöka sänka grekernas löner så mycket som möjligt, alltså deflation. Men å andra sidan, om man ska försöka åtgärda den här skuldkrisen så behöver man ju stimulera. Så att problemet är att man inte kan lindra den ena krisen utan att förvärra den andra. Så länge man har den här rävsaxen som euromedlemskapet innebär. Och man kan säga att en devalvering, fördelen med den då att då devalverar man automatiskt då värdet på alla skulder och fordringar i den valuta som devalveras. En vanlig devalvering gör man, men i inre devalvering så kan man inte göra det, utan då är ungefär värdet på skulderna fortfarande lika högt. Så att eventuellt måste de göra som Argentina också, det vill säga någon sorts tvångskonvertering av skulder och fordringar i euro till nygamla drakmer. Och det innebär en betalningsinställelse där du också då tappar kontakterna med Europa och eurozonen i princip. Så att du kan inte liksom räkna med att ha kvar något stöd om det skulle hända någonting i framtiden. Man kan tänka sig att övriga euroländer är beredda att betala det för att bli av med dem. Inte säkert. Det har jag svårt att tänka mig också. Men frågan är inte om Gunnar Cecilia har rätt nu, utan frågan är vad ska en finansminister säga och vad får han säga? Ja, det tycker jag. Det kan jag hålla med om. Ja. Alla ger Anders Borg bakläxa åtminstone när det gäller det. Vad heter det? Den här galna idén som vi har pratat om, Gunnar, du och jag, om att man borde kanske införa en parallell nödvaluta och behålla euron samtidigt. Ja, utveckla lite. Ja, det skulle väl vara liknande som Kalifornien nu gjorde. Det var Arnold Schwarzenegger som var guvernör, och när delstaten Kalifornien inte kunde göra rätt för sig så började han genast betala de delstatsanställda med skuldsedlar. Och det var ju en form av nödmynt som delstaten Kalifornien gav ut. Så att eventuellt kan något liknande behövas i Grekland. Problemet med det är ju att sen börjar man handla om det med varandra och du får inflation i det. Och i den delen av ekonomin som du har de här skuldförbindelserna, IOUs och så vidare, så har du fått en ganska kraftig inflation, och det är oftast de fattiga. Och sen sitter de andra kvar i euro. Bara de fattiga hårdast. Så på något sätt så blir det väldigt regressivt och väldigt tufft för de som har det svårt. Nu har någon greppat mikrofonen där nere, så nu blir det inspelare. Yes. Gunnar, jag är journalist, det är du också.
En av de här journalistiska principerna är att man, när man ska skriva en artikel och man har hört talas om någonting som är märkvärdigt, och så ska man fråga sig, har det här hänt tidigare? Har vi skrivit om det? Vad hände då? Och då undrar jag, liksom den här eurokrisen, har den hänt tidigare? Och då, nej, det kanske inte har gjort på det sättet, men vi, det har funnits en euro tidigare. Och det är nämligen dollarn i USA. Hur kunde man sy ihop hela USA och gå över till dollar? Därför att det var ju också, precis som Europa, ett jättestort land med väldigt stora skillnader mellan olika regioner. Och i den här, ja, utvandrarna, invandrarna, historien från Duvemåla och så vidare. Där pratas det om det här. Men menar de trycker egna pengar? Ja. Ja, de här, och guldet blev till sand och sådana där saker. Gunnar, nu har du fått en passning här. Och så får vi ställa de djupa frågorna om euron överhuvudtaget kan lyckas. Nej, men det är intressant med USA att, som kom till då 1776 när de förklarade sig självständiga, men däremot fick de ingen centralbank för 1913. Så att, ja, man kan säga att i praktiken var det då guld och silver som fungerade som gemensam valuta för de olika delstaterna i USA. Men din fråga är oerhört intressant av det skälet att du pekar på det paradoxala faktum att det behövs viss centralisering för att åstadkomma frihet. Alltså vad USA upptäckte var ju, innan man hade ordnat så att säga den centrala regeringen, var att delstaterna införde egna valutor, tullar vid gränsen, så att det liksom inte ens rådde frihandel inom USA. Och det var ju därför man fick ordna en konstitution som uppifrån reglerade för att ha frihet. Och det är väl lite grann det som en gång var tanken med EU, om jag har förstått det rätt, att du reglerar vissa saker för att sedan ha någon form av fri marknad. Vi kanske ska påminna oss om det där lite då och då. Men Andreas, det blir intressant också att euron börjar lite i fel ända då. Att först har man gemensam valuta och centralbank, och sen så ska man försöka åstadkomma någon sorts politisk union, medan det var tvärtom i USA. Men det var inte så att det inte var problem i USA, och att, nej, vi hade väldigt stora problem innan den här centralbanken skapades. Så att när vi pratar om hanka oss fram här, så fanns det säkert en sån process där också. Och var det inte, du sa guldet blev till sand, man skulle kunna säga guldet blev till land, för man delade ju också ut land till varandra för att på så sätt också komma undan spänningar. Sen får man kanske inte heller glömma att det var en helt annan tid. Vi hade inga globaliserade finansmarknader, och de kunde hålla på i lugn och ro utan att bli observerade av 38 000 eller ännu fler knapptryckare varje dag. Men det var en annan tid. Och 1906 när... Ja, men det är också en annan tid. Jordbävning i San Francisco. Ja. Då tog det här så mycket pengar ur Europa genom försäkringsväsendet, ja, att det blev fastighetskris i Stockholm. Först i Stockholm, sen i Köpenhamn, sen i Berlin. Så att ekonomin var global redan för... Ja, men inte som idag. Och sen, hade vi fått vår bankkris nu istället för 1990-91 och sen åren därefter, hade varit mycket, mycket tuffare för Sverige ändå. Men även om det bara skiljer 20 år. Det är ganska övertygad om. Man kan diskutera vad som är, börjar är rätt ändå och fel ändå. Historien är ju regel så att det händer när det kan hända. Det finns formativa skeden. USA hade ett formativt skede när man skrev konstitutionen, och sannolikt är det något av ett havsverk, va? Men och Europa hade ett formativt skede när man kunde förmå Tyskland att säga upp sin särställning, och i efterhand kunde vi väl önska att det kanske skedde på ett annat sätt, eller hade skett tidigare eller inte skulle skett alls, men det var då det hände. Så att, ja. USAs konstitution har ju lagts till först 10 amendments med personal rights, och sen lade man till ytterligare en 18 amendments, va? Så man har väl en 28 amendments eller någonting. Får jag bara ändå zooma ut, alltså, för det är nästan som man förtjänar, om man ska ha en diskussion men då ska ha så stora grepp, så måste vi ändå ställa, är euron någonting som kan funka? Det finns ju den här stora debatten att det måste bli ett USA, en politisk union, en fiskal union, allting. Eller så är det bara som ett plåster som måste rivas av. Det är lika bra att acceptera. Det kommer splittras. Det funkar inte. Vad tror ni egentligen? Nu har vi gått så långt i den här eurokrisen. Vad känner ni och vad tror ni och vad har ni resonerat er fram till? Vad tror du, Gunnar? Du är lite euroskeptiker, tror jag. Ja. Nej, men när det var de bildade så var det en del skeptiker som sa att de tyckte att det kändes som att se Titanic stäva ut ur hamnen. Men ja, jag tycker att det är en grovt orättvis jämförelse. Det vill säga orättvis mot Titanic. Ja, för att... Ja.
Där trodde i alla fall konstruktörerna på att det skulle funka. Så att jag tycker att om euron har en flytande förebild så är det nog regalskeppet Vasa en bättre parallell. Att, ja, där insåg de ansvariga att ja, det här skeppet är ju uppenbart felkonstruerat. Det kommer ju kantra vid första bästa vindstöt. Och, ja, men kungen har gett order om att vi måste segla och hans kungliga höghets one och nåde. Det kommer drabba de ansvariga för alla eventuella förseningar och så vidare. Så ja, vi kan väl försöka. Kanske att det funkar i alla fall. Ja, det är lite åt det hållet som jag ser euron. Men jag tycker att Gunnar är en väldigt bra ekonom och jag tycker att du har ett väldigt bra ekonomiskt perspektiv och då är det ganska lätt att hålla med om att det här man börjar i fel ända och det finns alltid någon valuta man kan föra in igen och devalvera och så vidare. Men jag tycker att du glömmer på något sätt den politiska dimensionen i också hur regioner skapas och vad som kan hända och då finns det ett politiskt åtagande av att integrera Europa mera och att valutan är en del i det. Och sen kan man ju säga att man har kanske börjat i fel ände. Men om man ser det politiska åtagandet idag så har jag svårt att se att man inte är villig att göra väldigt mycket för att rädda euron och rädda integrationen av Europa. Går det att göra det då? Jag tror att det går, men att det kommer att vara väldigt, väldigt svårt och det kommer att vara förenat med nu djupa kriser, recession och skuldsaneringar. Men det är inte så att inte andra länder också har genomfört djupa, haft recessioner och skuldsaneringar som till exempel Sverige och Lettland och vi kan räkna upp och Island. Det är inte så att det inte är andra länder som också får kämpa. Och när Italien och Grekland och Spanien och Portugal, liksom Irland då, har genomfört det här kanske i 5, 6, 7 år så kanske man har kommit på en bättre nivå så småningom. Jag måste få säga någonting. Måste du det? Mm. Okej. Okay. Du talar om att rädda euron, men det är inte vad det handlar om. Euron finns, euron fungerar, euron används, euron är efterfrågad. Vi har problem med enskilda länder. Vi kan diskutera om vi ska rädda de länderna eller inte. Men euron, alltså en valuta är, som någon säger, formaliserad tillit. Jag tror att jag kan inte äta euron som sådan, men jag kan använda den för att betala något annat med. Valutaunionens konstruktion med då? Här, om vi säger så istället. Den kan vi diskutera, ja, för det är det jag menar. Men euron som valuta. Mm. Alltså, det finns länder i Afrika där man tar dollar och euro på hotell och näringsverksamheter, men inte landets egna valuta. För att man är mer tillitsfull till Fed och ECB än vad man är till landets egna valuta. Så att med det här rimliga måttet på en valutas framgång så är euron oerhört framgångsrik. Fast jag pratar valutaunionen. Valutaunionens konstruktion. Men vad menar du med att den ska räddas? Ja, det ändras ju hela tiden, men pengarna finns där och används. Men du går alltså så långt så att du inte ens tillmäter att det finns spänningar och problem där man skulle kunna tänka sig att det faktiskt inte håller. Att vad inte håller? Det är klart att det finns spänningar och problem. Skillnaden mot Andreas här, att problemet är att man börjar göra skillnad på euro och euro. Och det vill säga att det är oerhört intressant. Jo, för nästan penningmängden i ett modernt samhälle är ju nästan enbart banktillgodohavanden, inte sedlar och mynt. Och nu börjar man ju ungefär anse då att ja, men en euro i en spansk bank är mindre värdefull än en euro i en tysk bank. Så att om man gör den typen av skillnader, och det beror ju också på det här med att det ytterst är det då medlemsländerna själva som ansvarar för stabiliteten i sina egna banksystem. Och nu försöker man då, oj då, det kanske inte var så bra idé, vi måste ha någon sorts överstatligt arrangemang, men överstatlig bankakut, överstatlig finansinspektion, överstatlig insättningsgaranti, och det ska man försöka hasta igenom bara på några veckor, vilket jag tror är väldigt svårt. Det kommer inte att gå, nej. Men däremot så kanske man går den vägen, men det får ta lite längre tid. Det strukturarbetet som nu pågår i Europa, i EU-länderna, EMU-länderna, det tror jag är det största som någonsin har funnits. Och det kommer förr eller senare ge positiva resultat, det är ganska övertygad om. Den konflikten som gör mig mest rädd, den kommer vi att uppleva kanske om 10 år, och som jag kan prata mer om en annan gång. Men jag kanske inte ska säga någonting, men jag tror det finns ju mycket, mycket större hot i förlängning från något helt annat håll. Och det är den finansiella konflikten som kommer att uppstå mellan Kina och USA. Den är oundviklig i min mening. Och framförallt om Kina
vilket man ju så gärna vill, det kan ta mer än 10 år, vill ha en konvertibel valuta. För att då kommer de sälja dollar, ha en total omstyrning av portföljerna, och sen måste USA vara beredd att ta den smällen. Och tror inte att man kommer att vara. Det är de 10-15 år då. Nästa kris har vi redan på gång. Är de det lever, ja. Ja, Anders, jag vet inte om vi har tid för så många fler frågor, så ni får vifta lite. Jag vet inte, jag tittar på Karin här nu, för det är hon som har koll på schemat. Har vi tid med några fler frågor? Ja, då tar vi om vi håller oss till den här krisen till att börja med då, så är det intressant att ekonomerna är mera politiker än journalisten. Det är väldigt spännande. Men då bortser, och ekonomerna, ni låter ju då som... vilken EU-byråkrat som helst. Och bortser helt ifrån, ni talar om det politiska projektet och så. Men ni bortser helt ifrån folkmajoriteterna. Och den aspekten på denna överstatlighet som så vitt man kan förstå. Det, jag menar, skulle Tyskland ha folkomröstning om detta idag så skulle det väl inte bli majoritet för det. Det skulle. Ja, det undrar jag. Men okej, men den aspekten, om vi nu ska prata politik. Då kan man inte bortse ifrån väljarna. Nej. Och vad kommer Europas medborgare att tycka om denna överstatlighet? Jag har en synpunkt på det. För att när vi pratade här så var det ju också så att vi kom inte riktigt så långt. Men jag tycker att du har en väldigt viktig aspekt som du för in. Och vad vi måste se i det här, det är ju att man får till ett mer finanspolitiskt samarbete. Mer av en bankunion. Men också ett bättre politiskt beslutsfattande i eurozonen och en bättre möjlighet att få demokrati. För vad som idag händer är att man fattar beslut bakom stängda dörrar alldeles utan att man får vara med i detta. Men jag tror att du har fel om man frågar tyskar och fransmän och spanjorer och italienare, så vill man ha euron. Och greker. Och i Tyskland så är det väldigt klart att ungefär 80% av befolkningen tycker att Merkel gör ett bra jobb. Däremot är man tveksam till Grekland. Så att det gäller att välja på, men euron vill man ha. Det är vi här i Sverige som är väldigt tveksamma till Europa och euron, får man väl säga. Jag håller på att hoppa i taket, får jag begära ordet? Ja. Och nej, det är så här. Det här är någonting som Rita Gallfeber på mig. Att man alltid finansierar sig ekonomer. Ekonomer sysslar med så många olika saker. Det är bara ett fåtal som sysslar just med de här bitarna. Så jag tittar på årets Nobelpristagare. Han har inte ett dugg hållit på med de här bitarna. Och kommer aldrig göra det. Så var lite försiktig när ni pratar om ekonomer som inte kan förutse någonting eller inte fatta någonting. Vi fattar väldigt mycket vi inte fattar, men vissa saker fattar vi också. Och det kan man ju också säga att den här bokens försvar, att den här är ju bara ett smakprov, en liten bit. Den spänner ju faktiskt över större delen av den här olika frågeställningarna, ja. som ju även att alla ekonomer förstår inte allt, men några ekonomer kanske förstår något. Vad heter det? Eller? Jag vet inte. Ja, nu tänkte jag, nu är egentligen tiden ute, men om ni har någon sista fråga annars, är det någon som har något som är funderat på med eurokrisen, så annars så ska jag passa på bara att tacka den här panelen för den här snabba genomgången av eurokrisen. Jag insåg att jag inte presenterar er inledningsvis, så jag gör det efter avslutningsvis. Hubert Fromlet, professor i internationell ekonomi vid Linnéuniversitetet och en riktig Kina-kännare för övrigt, det märkte ni direkt här. Andreas Berg, docent i nationell ekonomi vid Lunds universitet, fattar till massa spännande böcker. Cecilia Hermansson, naturligtvis chefsekonom på Swedbank, vår favoritprognosmakare och som dessutom har varit jätteschysst att komma hit, fast hon är direkt jetlaggad från USA där hon har varit och träffat Glenn Hubbard, en av de här tilltänkta stora ekonomerna som alla pratar med, och inte minst Gunnar Örn, författare till denna bok om nationalekonomi för nyfikna, som jag verkligen rekommenderar att plocka på vägen ut, och framförallt rekommenderar till andra, för det blir faktiskt roligare om man angriper nationalekonomi utan bara massa grekiska och sånt där, utan man tar plockar det roligaste ur, jag menar inte grekiska i modern grekiska, gammal grekiska i det här matematisk grekiska. Matematisk grekiska. Jättetack för allihopa för era bra frågor. Ni får gärna ställa frågor till dem innan de smiter iväg här också. Tack för att ni var här och tack Gunnar. Hej. Tack.